ökat med drygt 1,6 miljoner människor och ekonomin nästan fördubblats. Hur har miljöskadliga utsläpp och användandet av naturresurser i landet förändrats under den tiden? Går det att få det materiellt bättre utan att skada miljön? Varmt välkomna till det här seminariet och till lanseringen av rapporten Mycket mer för mindre, tillväxt och hållbarhet i Sverige. Den här rapporten den är skriven av forskarna Jonas Grafström, Christian Sandström och Axel Wislander. De är samtliga verksamma vid Ratio som är näringslivets forskningsinstitut. Ratio forskar i korthet om hur företagens villkor kan utvecklas och förbättras. Jag heter Johanna Grönbäck, jag är kommunikationschef på Ratio och det är jag som kommer att moderera det här seminariet. Alldeles strax så ska våra forskare få ta vid och berätta om sin rapport. Jag ska bara lite kort berätta att upplägget för den här rapporten, eller för det här webbinariet rättare sagt, är att forskarna presenterar och att det här följs av en kommentar av Maria Wetterstrand. Maria Wetterstrand är vd för Milton Purpose, hållbarhetskonsult och samhällsdebattör. Och många känner också igen henne som tidigare språkrör för Miljöpartiet. Det här seminariet sänds över YouTube och ni är varmt välkomna att kommentera och ställa frågor i den live-chatt som finns där. Vi har forskarna med oss där så att ni kan svara på era frågor i chatten också. Slutligen ska jag säga att rapporten Mycket mer för mindre, hur hållbar är utvecklingen i Sverige? Den finns tillgänglig att ladda ner fritt på ratio.se. Där finns också all data som forskarna har använt. Också fritt att ladda ner. Forskarna som strax ska få ta över, det är Christian Sandström. Han är docent i innovationsekonomi vid Ratio och Chalmers tekniska högskola. Det är Jonas Grafström som är forskare och filosofidoktor i nationalekonomi på Ratio, Oxford Institute for Energy Studies samt Luleå tekniska universitet. Vi har också Axel Wislander som är nationalekonom och marknadsföringsekonom från Handelshögskolan vid Göteborgs universitet samt forskningsassistent vid Ratio. Och med det sagt så lämnar jag ord och bild över till Christian Sandström. Varsågod! Så, tack för det Johanna. Ja, det är jag som är Christian. Jag kommer att börja med att göra en liten introduktion här och därefter kommer Jonas att gå igenom mer specifik data kring bland annat koldioxid. Axel kommer att tala lite mer sen om miljöfarliga utsläpp. Låt oss då börja med lite av kontexten här. Frågor om tillväxt och hållbarhet har varit högt på dagordningen under en lång tid. Egentligen går det här tillbaka till ekonomer som Malthus som talade om det ohållbara befolkningsutveckling. Vi har Romklubben 1968 som ytterst ställde frågor kring huruvida man kan ha oändlig tillväxt i en värld med oändliga resurser, med ändliga resurser. Sen finns det också studier som har tittat på det här historiskt, hur mycket resurser går åt vid ekonomisk tillväxt. Och Abramovich 1956 tittade då på tillväxt och resursanvändning i amerikansk ekonomi under perioden 1870 till 1950 och kunde då visa att 15% i det fall ökningen i produktion i ekonomin gick att tillskriva till en ökad användning av resurser. De övriga 85% då av ökningen, det var att man hade använt resurser på ett annat sätt. Det finns också samtida forskning på väldigt mycket forskning. Det här är inte ett försök att göra en heltäckande litteraturgenomgång kring frågor om tillväxt och hållbarhet, utan mer lite överskådligt att nationalekonomin har under de senaste decennierna försökt att väva in frågor om innovation i tillväxtteorin, teorin om hur ekonomier växer. Paul Romers teori om endogen tillväxt belönades ju med Nobelpris nyligen. Nordhaus som också då har jobbat med miljöfrågor ganska mycket fick Nobelpriset 2018. Elinor Ostrom, en annan forskare som har tittat på egentligen hur man kan lösa de här allmänningens tragedier och liknande.
Lite grann om bakgrunden här då. Om vi tar den framlidne Hans Rosling, så finns det ett citat ifrån hans skrift Factfulness. Think about the world. War, violence, natural disaster, man-made disasters, corruption. Things are bad and it feels like they are getting... på punkt efter punkt att det är inte så. Vi människor uppfattar att allting blir sämre när det i själva verket är så att saker blir bättre. Frågan som då infinner sig är, ja, hur ser det ut på miljöområdet? Ibland får vi uppfattningen, intrycket att allting bara blir sämre hela tiden. Är det så eller inte? Ja, ytterst är det en empirisk fråga. Det finns en skrift som släpptes nyligen av en MIT-forskare, Andrew McAfee. Den heter More from Less, som argumenterar att vi får ut mer tillväxt av använder mindre resurser. Den kommer nu på svenska, men den handlar ju hela tiden om Amerika som empiri då, som underlag. Och det vi försöker då göra här istället då, är att titta på Sverige och se hur saker och ting har ändrat sig i Sverige. Och hur ser det då ut? Det ska Jonas här och Axel visa mer av. Det finns olika drivkrafter som kan leda till miljöförstöring eller att en ekonomisk tillväxt blir hållbar. Ja, till att börja med kan man ju säga att det finns det här med externa effekter, det vill säga det som gör att det blir på sätt och vis rationellt för företag och individer att förstöra miljön, för det blir en extern effekt, någonting som någon annan får betala för. Därmed så blir luften sämre och det blir skadliga utsläpp. Det är ju en teori, ett sätt att förstå utmaningen. Samtidigt finns det hela tiden skäl till rationaliseringar, att om ett företag kan sänka sina kostnader och använda mindre resurser för att producera någonting, så kommer man att göra det för att det helt enkelt kostar mindre. Så ibland reflekteras ju också knappheten i prismekanismen. Sen har vi teknisk utveckling som gör att man kan använda nya material, andra sätt att producera saker. Och vi säger inte att det är det ena som gäller och det andra gäller inte här, utan i verkligheten kan man se det här som krafter som rör sig åt olika håll. Och huruvida vi har en hållbar tillväxt eller inte, det är ytterst en empirisk fråga. Det är sånt vi behöver titta på med hjälp av data, med hjälp av underlag. Miljölagstiftning påverkar också det här. Regleringar som på olika vis kan minska skadliga utsläpp. Som sagt, det här är en empirisk fråga och det är mot bakgrund av detta som vi nu ger lite underlag på området. Så jag lämnar över till dig, Jonas. Tack så hemskt mycket, Christian. Innan jag börjar prata om Sverige där det ser ganska bra ut, så tänkte jag att den här bilden är jätteviktig för mig. Det är hur det ser ut i världen med koldioxidutsläppen, och där ser det inte alls bra ut. Det går åt helt fel håll. Och den här bilden visar hur det går för oss att uppfylla 2-gradersmålet eller 1,5-gradersmålet. Och skulle vi följa Parisavtalet så är det tyvärr i alla fall nuläget skulle vi nog landa på 3,3 graders uppvärmning. Men det är, tror jag, 3 länder på planeten som verkligen lever upp till det. Så just nuvarande trenden sätter oss till 4,2 grader. Så för hela jorden så ser inte det här bra ut alls. Men när den här rapporten kom till efter att alla vi tre hade läst McAfees bok. Jag skulle säga att ingen av oss var speciellt imponerad på den. Det är inte en bra miljöbok, men det är ändå ganska intressant. Han lyfter ju så hyggligt intressanta saker, även om man översäljer lite grann. Men vi bestämde oss för att hur ser det ut i Sverige? Där ibland har man lite tid som forskare. Så vi satte oss ner och gick igenom SCB, Naturvårdsverket och alla databaser vi kunde. Vi har inte fått in allting. Gett oss råd att kolla på fler saker, men det blev där. När man kommer över 30-40 grafer så måste man säga stopp, så här, och kanske komma ut med någonting. Och så sen håller vi på att fylla på för en uppföljningsrapport där vi ska ta in mer saker. Så om någon tittar och kommer på något vi borde kolla på, så är det bara skicka ett mejl så
nästan. Men i Sverige, det ändå går hyggligt bra. Sen 1990-talet så har BNP nästan fördubblats. Det har gått upp med 90% och koldioxidutsläppen har sjunkit samtidigt med nästan 27%. Och det var betydligt bättre än vad jag trodde det skulle vara när jag började med det här. Jag trodde väl spontant att ja, men som bäst har vi inte släppt ut mer, men ja, tydligen har vi släppt ut mindre. Och från Naturvårdsverket igår så såg jag siffran att de svenska koldioxidutsläppen minskade med 3,2% i fjol. Och eftersom ekonomin står stilla nu så kommer de förmodligen minska i år, men det får vi väl se senare. Här har vi indexerat, vi har kollat upp, byggt ett index på hur mycket BNP får vi för per enhet koldioxidutsläpp. Och ja, det har väl gått ner extremt mycket, det har mer än halverats. Så vi kan få ut väldigt mycket mer ekonomi för koldioxid vi använder. Vi har gått igenom i rapporten ganska många olika sektorer. Och här är ett exempel från en del av inrikestransporter. Så där ser vi att de inrikestransporterutsläppen från det har gått ner. Och från bilar också. Och när det gäller bilar så skulle jag anta att det har att göra med teknikutveckling. Vi har fått 1,2 miljoner fler bilar på vägarna sedan 1990. Men ändå har utsläppen minskat. Och vi har en graf som visar ja, medelanvändandet av bensin per mil. Och det har mer än halverats. Så jag kommer ihåg morfars gamla sådär jättetunga Toyota som vi får omkring. Jag tror den drog 1,5 liter milen. Det var fast inget miljövänligt över den alls. Men nu säljs många bilar som drar under 0,5 liter milen. Och sen är det mycket elbilar på väg in. Så jag hoppas att den här bilgrafen kommer röra sig ganska snabbt neråt i framtiden. Och det här har att göra med teknikutveckling. Forskar mycket om teknikutveckling i vindenergi och solenergi. Och där har vi sett prisfall på ja, 10-15% per år över ett decennium. Så det rör sig väldigt mycket på miljöfronten. Däremot inrikesflyget står stilla, men utrikesflyget får flagga för att där har det absolut inte gått ner, utan det har tredubblats. Så där går det inte alls bra. Så det kan vara något för politiken att titta på. Vi har inte helt lyckas täcka ännu allt som kan komma utomlands ifrån. Det är vi fullt medvetna om. Vi har lyckats hitta data på de konsumtionsbaserade utsläppen i Sverige och det vi tar in från andra länder. Och ja, där ser vi att de totala har gått ner. Speciellt de utrikesutsläppen. Och det kan bero mycket på vem vi handlar från. Ju till exempel Ryssland är extremt energiintensivt, så ju mindre handel vi har ditåt, det drar ner våra utsläpp. Men ja, överlag så har vi ungefär 80% av importen kommer från europeiska länder. Så det betyder att ja, hyggligt rena länder importerar vi från. Men det finns säkert en hel del ganska smutsiga länder där ute. Och det här är en som jag fick välja några bilder, så jag tyckte bara den här extremt spännande. Speciellt när jag läste en rapport nyligt som sa att vi skulle behöva 60% mer ström de närmsta 15 åren. Här är hur mycket ström vi använder i Sverige över de senaste 30 åren. Och samtidigt som ekonomin växte med 90% så växte ja, elförbrukningen med 2,7%. Så ja, det tycker jag var ganska positivt. Så kanske vi kan få en fördubbling av BNP igen utan att behöva använda så mycket mer ström. Vem vet? Hej! Ja, vi kan även se en positiv utveckling för luftföroreningarna i Sverige. Av de 26 stycken olika luftföroreningar som Naturvårdsverket har kartlagt sedan 1990 har 24 minskat i absoluta tal. Detta har vi då valt att visa i indexform med just 1990 som jämförelseår i tre olika grafer. Och här till höger så ser ni den första av dessa tre. Och det har skett en tydlig minskning av bland annat svaveldioxid, kväveoxider, partiklar och tungmetaller som förekommer i luften, för att nämna några. Även utsläppen av ammoniak har minskat. År 2018 så uppmättes det totala utsläppen av ammoniak till cirka 53 000 ton, vilket motsvarar en minskning på 12% sedan 1990.
Detta anses vara kopplat till att djurhållningar i Sverige har minskat samt en ökad import av mjölk och kött. Vidare till nästa slide så kan vi se de resterande luftföroreningarna att förändra grafiskt. Och det är då bly som har haft den största procentuella minskningen med över 95%. År 1995 så infördes det ett förbud mot mot bly i all motorbensin, vilket förklarar då den tidiga och drastiska nedåtgående trenden här i den vänstra grafen. De två luftföroreningar då som inte har minskat är selen och PCB, men för de andra så ser det positivt ut. Ja, och vidare till nästa slide så har vi då fått ta del av svaveldioxidutsläppen och har kollat på detta då per sektor. Och de totala svaveldioxidutsläppen har även då minskat rätt så markant med runt 80% jämfört med 1990. Det är de industriutsläppen som står för den största minskningen av detta. Det är på 78%. Detta är tack vare en ökad användning av biobränsle bland annat samt en övergång från olja med hög svavelhalt till en olja med låg svavelhalt. Utsläppen från industrin har även fortsatt att minska i nutid då det skedde en minskning på 4% mellan år 2017 till 2018. Och till nästa slide så undersöker vi även då, så har vi sett att det har skett en utsläppsminskning från andra sektorer också, och dessa är främst från inrikestransporter, egen uppvärmning av bostäder och lokaler samt el- och fjällvärme. Inrikestransporter i sig har minskat med 95% och har gått ifrån att stå för 10% av svaveldioxidutsläppen 1990 till 3% 2018. En minskad användning av olja och kol samt installation av reningsutrustning anges vara det främsta anledningen till att det totala svaveldioxidutsläppen har minskat. Ja, om vi nu ska försöka diskutera lite vad som är orsakerna bakom de här trenderna, så det finns mycket skrivet om det här. Det finns stora litteraturmängder kring de här olika aspekterna. Teknikutveckling, rationaliseringar, miljölagstiftning och samspelet däremellan. I de enskilda fallen här så går inte vi in i den här rapporten och pekar ut det ena eller det andra som den viktigaste orsaken till något. Utan vi konstaterar att de här krafterna verkar ligga bakom. Den första då kan man säga teknikutveckling som Jonas var inne på, bränsle. Effektiviteten har ökat väsentligt. Vi ser det på den översta grafen här. Alltså hur långt kommer en bil på en given mängd drivmedel. Nästa då, som jag var inne på innan, det här med rationaliseringar. De sker kontinuerligt i en ekonomi. Och exemplet här är då burkar, läskburkar, som på 50-talet vägde 85 gram. De väger idag runt 15 gram. Det är alltså en faktor 5 nästan i förbättring. Och ytterst är det ju att färre resurser förbrukas för att göra en och samma enhet i ekonomin. Och det tredje som vi tar upp här, som Axel var inne på mycket, det är ju olika former av miljölagstiftning där förbudet mot bly i bensinen trädde i kraft 1995 och ledde till den här 95-procentiga minskningen som Axel var inne på. Okej, som Jonas sa finns det mycket grafer i den här rapporten. 30 grafer närmare bestämt. Här har vi gått igenom några av dem som lite så snapshots. Datan kommer att finnas tillgänglig online för den som vill titta på den och analysera det här själv mer ingående. Och om vi ska försöka summera de intryck som vi får av detta, så är det att vi får mer för mindre. Och
som Jonas talade om, så gällande CO2 finns det mycket kvar att göra, absolut. Och beträffande resursförbrukning och luftföroreningar som Axel och Jonas visade på, då, så ser vi ganska så markanta förbättringar över tiden. Så. Tack så mycket. Och med det så lämnar vi ord och bild över till Maria Wetterstrand, VD för Milton Purpose och hållbarhetskonsult. Varsågod. Tack så mycket. Ja, jag har ju läst den här rapporten och måste säga att den innehåller väldigt lite nytt för mig. Jag är mest förvånad över att ni säger att ni är förvånade. Det här är en diskussion som dels har pågått under hela 2000-talet om att frågan om helt enkelt kan man ha en ekonomisk tillväxt samtidigt som man minskar belastningen på miljön. Är Sverige ett gott exempel? Har vi bevisat att det här är möjligt eller har vi inte gjort det? Och vad är liksom förhoppningarna för framtiden? Jag följer ju å andra sidan just precis de här graferna om miljöpåverkan väldigt noga och naturligtvis inte minst när det gäller klimatet, så att ingen av de här graferna på det sättet förvånar ju mig. Jag är ju också fullt medveten om att vi har haft en god ekonomisk tillväxt under de åren som vi har minskat våra utsläpp. Så med det sagt så vill jag börja med här och lite be om ursäkt för att jag kommer att ta på mig ansvaret för att ge ett annat perspektiv. Och även om jag till vissa delar själv använder den här argumentationen som ni använder ibland, till exempel för att förklara för folk att det kanske inte är så farligt att ställa hårdare miljökrav. För om vi tittar på minskningen av utfasningen av villaolja till exempel, så är det knappast någonting som folk har lidit av, trots att det har skett till viss del med ekonomiska styrmedel som man var väldigt missnöjd med när de infördes. Så att jag använder den här argumentationen ibland. Men det finns ju också väldigt mycket mer än det som man kan se i den här rapporten. Man tittar på ekonomi överhuvudtaget och ekonomisk tillväxt, så blir ju den här rapporten lite av ett cirkelresonemang. Det har ju historiskt sett alltid varit så att ekonomisk tillväxt till största delen beror på produktivitetsökningar. Och att då göra en rapport som bevisar att vi får ekonomisk tillväxt samtidigt som vi har produktivitetsökningar, det bevisar liksom inte riktigt någonting, tycker jag. Och det här används ju ofta väldigt, väldigt ofta också inom företagsvärlden när man ska göra sina miljöredovisningar och sina hållbarhetsredovisningar. Så lyfter man fram väldigt ofta just här, vi har minskat resursanvändningen per producerad enhet, vi har minskat utsläppen per producerad enhet och vi har minskat våra utsläpp per det ena eller det andra. Faktum är ju att i praktiken så har det ju ganska lite betydelse. Det som är intressant är ju att titta på de här faktiska utsläppsminskningarna som har skett på många områden och som i väldigt många fall har skett just på grund av att man har infört olika politiska styrmedel. Och där har ju Sverige helt klart nått en bit på vägen. Men problemet med den här rapporten som jag ser det, det är ju att man tittar på BNP, man tittar på utvecklingen av de här olika typerna av utsläpp och man jämför det med tidigare. Man jämför inte det med vart vi ska. Och det här blir ju ett stort problem. Och det är samma när företag de jämför sig med tidigare, de jämför sig med per produktenhet, de jämför sig med konkurrenter och så vill de bevisa att de är bra. Men om man inte jämför det här med vad man egentligen måste uppnå, både i Sverige och globalt, så kommer man ju inte att veta om det här är möjligt eller inte, om vi är på rätt väg eller inte. Är vi överhuvudtaget i närheten av den takt på utsläppsminskningar som vi behöver vara på? Faktum är ju att just 2019 siffror ser mer positiva ut än något år tidigare som vi har sett. Huruvida det är en tillfällig förändring eller om det är något som är bestående, det kommer vi nu inte få veta på ganska länge på grund av de hårda slag mot ekonomin som den här krisen vi är i nu har orsakat. Men även de siffror som man ser för 2019, som ju faktiskt såg positiva ut på klimatområdet även i EU, är inte i närheten av vad vi egentligen behöver uppnå och hur snabbt vi behöver klara av utsläppsminskningarna. Och det betyder ju att man kan inte riktigt dra slutsatsen att det är möjligt att fortsätta att ha en sån här ekonomisk tillväxt som vi har just nu och samtidigt klara av att nå klimatmålen. Det finns alldeles för många osäkerheter i det här och framförallt när det gäller takten
Är det möjligt att faktiskt minska utsläppen i den takten utan att också minska till exempel den materiella konsumtionen? Och kan vi i så fall ha en ekonomisk tillväxt samtidigt som vi kraftigt minskar den materiella konsumtionen? Den frågan anser jag fortfarande vara obesvarad. Det är ingen som har bevisat vare sig det ena eller det andra, därför att vi har i väldigt liten utsträckning ens försökt. Den andra frågan som jag tycker inte riktigt tas upp så mycket i rapporten, det är just resursförbrukningen. För att även om man kan säga så här att ja, vi har minskat våra klimatpåverkande utsläpp, vi har minskat mycket av luftföroreningar, det hade varit konstigt annars med tanke på hur skadliga många av de här är och hur stor vilja det därmed har funnits genom åren att vi skulle reglera bort dem. Och vi kan också titta på de konsumtionsbaserade utsläppen som har legat i princip stilla sedan 2008. Det har inte skett någon jättestor ökning av dem. Jag tror de kommer att minska framöver takt med att andra länder också minskar sin klimatpåverkan eller gör olika insatser för effektiviseringar. Men det som inte finns med särskilt mycket i det här, det är just resursförbrukningen. Och när man tittar på till exempel Stockholm Resilience Centers Planetary Boundaries, där man tittar på vilka är liksom de stora problemen idag i världen. Var är vi väldigt, väldigt långt ifrån hållbarhet? Så kan man visserligen se att vi har stora utmaningar på klimatområdet, men det finns väldigt många andra miljöfrågor som är minst lika problematiska, och många av dem är kopplade just till vår stora resursförbrukning. Och tittar man då på Sverige i jämförelse med resten av världen, när man tittar på vårt, som man säger, ekologiska fotavtryck, så konstaterar man att Sverige är ett av de länder i världen som har det största ekologiska fotavtrycket. Och det beror just på att vi har en väldigt hög resursanvändning, orsakar en väldigt hög resursanvändning med de verksamheter som vi bedriver i Sverige. Gruvnäringen är naturligtvis en sån, och den går naturligtvis också mycket av resurserna på export till andra länder. Men de facto, vi har en väldigt, väldigt hög resursförbrukning i Sverige idag, en av de högsta i världen. Och om alla skulle leva på den här planeten som vi, så ser det ju ut så idag att då skulle vi behöva ungefär tre, fyra planeter, om alla skulle klara av det. Så vill man titta på det här i ett globalt perspektiv och titta på vart är det egentligen vi ska, och sen försöka bedöma, är vi på rätt väg? Är vi överhuvudtaget i närheten av att bli mer hållbara i den takt som vi egentligen skulle behöva? Och sen också lägger på aspektet av att det bor människor i andra delar av världen som också vill ha en välfärdsutveckling, som också vill ha en ökad resursanvändning, som inte ens har kunnat utrota svält ännu, där det finns enorma behov hos de människor som bor där. Och sen så då titta på, har vi då hamnat rätt så som vi ligger till nu? Då ska jag säga, vi är inte i närheten av att kunna bevisa att vi är på väg mot någon form av hållbar utveckling idag. Inte ens i Sverige, som ändå är ett av de allra bästa länderna i världen när det gäller just miljökrav och när det gäller teknisk utveckling och innovation och effektivitetsförbättringar. Och också där vi har uppnått när det gäller minskade utsläpp på olika områden. Och det beror på just resursförbrukningen. Att vi som lever i de här rika länderna har och orsakar en enormt hög resursförbrukning, som orsakar mängder av olika miljöproblem i alla andra länder. Och det är inte bara klimatpåverkande utsläpp. Klimatet är egentligen kanske den enkla frågan, på det sättet att vi vet exakt vad det är som orsakar klimatförändringar. Och vi vet egentligen vad det är vi behöver göra för att bli av med de utsläppen. Och det finns tekniska lösningar på väldigt, väldigt många av de områden som idag är de stora utsläpparna av klimatpåverkande gaser. Så ja, ni visade ingenting nytt, i alla fall ingenting som inte jag kände till sedan tidigare. Diskussionen, i alla fall i min sfär, har pågått redan på det här sättet i ungefär 10-20 år. Och sen har den ju pågått ganska långt dessförinnan, utan att ha länder som Sverige att ta som exempel. Det är inte förvånande att man får en produktivitetsökning när man har ekonomisk tillväxt, eftersom ekonomisk tillväxt i väldigt stor utsträckning beror på produktivitetsökningar. Rapporten tar inte upp särskilt väl frågan om just resursförbrukningen, som ändå är liksom det stora, stora problemet idag i världen, och där Sverige ligger väldigt dåligt till i förhållande till andra länder. Men det är klart, vi ska ju skryta och vara glada över de saker vi uppnår naturligtvis. Och kan den här rapporten bidra till att några i näringslivet till exempel inser att det här med miljöregleringar och miljöskatter kanske inte har varit så dåligt ändå. Vi har faktiskt haft en god ekonomisk tillväxt och förbättrad miljö, mycket tack vare just de kraftfulla
regleringar och miljöskatter som vi har infört. Och då kanske man blir mindre rädd för att gå vidare i den riktningen. Hittills har ju näringslivet som helhet, alltså representerad av sina organisationer, varit emot i stort sett varenda en av de politiska åtgärder som har lett till att vi har kunnat få den här positiva utvecklingen som vi ändå kan se. Och det är ju bra om de inte blir lika negativa till det framöver, tack vare en sån här rapport. Så det är väl det jag kan säga som jag ser som det mest positiva med det här. Tack! Tack så mycket för den kommentaren, Maria Wetterstrand. Då är frågan om Jonas eller Christian skulle vilja ge en kommentar, eller Axel i sin tur. Ja, Jonas, varsågod. Jag kan börja så kan Christian säga något. Nej, tack Maria. Alltså, jag önskar att jag vore ens i närheten av lika vis och så, som du. Och det du säger, många hade nog behövt höra det här. Och jag inser att vi är i helt olika sfärer. Och ja, speciellt näringslivssfären borde nog ha hört det här tidigare. Och jag kan bara hålla med om att vi är ju inte ens i närheten av att nå klimatmålen. Jag såg någonstans att vi skulle behöva minska utsläppen med 5-8% per år, koldioxidutsläppen, för att kunna ha en rimlig chans. Och när Sverige bara, som verkligen gör ett bra år i fjol, har 3,2, så visar det såklart att det inte är i närheten och att vi har mer att göra. Så jag tar absolut till med det. Och när det gäller att resursförbrukningen så skulle jag också gärna haft mer med det. Det blev att vi fick sätta stopp någonstans när vi har väl kommit halvvägs. Så vi kommer definitivt ta upp det, och det kommer nog inte vara lika trevlig bild som mycket av det vi har hittat hittills, ska jag säga. Men jag uppskattar verkligen kommentarerna. Christian, vill du ta över? Jag kan instämma i det Jonas säger och hålla med om att mycket av det Maria tar upp här tycker jag är väldigt vettigt och intressant. Lite det är ju så vi gör också när vi gör den här typen av sammanställning, som då delvis var med orsak av McAfees bok, som internationellt har fått ganska mycket uppmärksamhet och förmodligen kommer få i Sverige också. Så tänkte vi att då är det intressant att försöka ha någon typ av liknande ansats här. Sen vi är väl inte inne på och försöker att diskutera de här frågorna om vad som är det långsiktigt nödvändiga eller inte. Vi försöker ta fram den här historiken och vad man vill dra för några slutsatser av den. Det lämnar vi lite grann upp till läsaren här istället. Så. Vi tar nog också till oss det här med resursförbrukningen. Jag tror vi nämner någonstans i rapporten att just gruvnäring med mera tar väldigt mycket resurser i anspråk. Och det är ju ett syfte med att vi gör en sån här grej som en rapport. Det är ju att be om den inputen. Vad är intressant att titta mer på här? Och det noterar vi och tar med oss definitivt. Tack så mycket Christian och Jonas. Vill Maria säga någonting? Jag tycker också att det skulle vara intressant att titta vidare på frågan, hur har de här förbättringarna gått till? Jag driver ju en liten tes här, att ganska mycket av det här har drivits på politiska insatser, politiska åtgärder, miljöskatter, regeringar och så vidare. De kan ju inte leva i ett vakuum naturligtvis. Man kan inte införa miljöregleringar om man inte vet att det finns någon teknisk lösning som gör det möjligt att kunna nå de regleringarna. Så det måste finnas någon slags innovation i botten, och den har ju sällan politiker gjort. Aldrig kanske. Man kan ju också konstatera att man kan inte införa miljöskatter om man inte tror att det finns någon möjlighet för företagen och de enskilda individerna att faktiskt också förändra sitt beteende och minska sin påverkan. Annars blir det ju bara någon form av fiskal skatt som går ut på att man ska få in mera pengar. Men så har det ju väldigt sällan blivit. Och miljöskatter med regleringar leder till innovation. Det är också en tes som jag driver. Ni nämner även det i rapporten. Och de innovationerna leder i sin tur till ökad produktivitet och effektivitet och en minskad miljöbelastning. Och jag skulle ju tycka att det var väldigt intressant om ni tittade på det här från ert perspektiv. Hur mycket av det här har varit
på grund av just politiska regleringar som då i många fall näringslivet har varit motståndare till för att de har påstått att det skulle hota den ekonomiska tillväxten. Jättebra diskussion och jättebra kommentarer. Jag tänkte att vi alldeles strax ska runda av. Jonas, Kristin och Axel har fått många bra medskick för vad de ska titta på i nästa skede. Och med det så vill jag tacka alla som har tittat på YouTube. Jag ska alldeles strax lämna över ordet till Christian som får säga de avslutande orden. Diskussionen fortsätter på olika håll helt enkelt. Tack så mycket. Christian, varsågod. Ja, tack Johanna. Det här med samspelet mellan miljölagstiftning och teknikutveckling, innovation, konkurrenskraft. Det finns ju, som Maria är inne på, en ganska stor litteratur från kanske mitten av 90-talet och framåt under den här så kallade Porter-hypotesen som vi nämner lite kort här. Och de finns ju, de här effekterna, att lagstiftning leder till nya sökbeteenden. Ny teknik utvecklas som en följd av detta. Precis hur ser de där sambanden ut? Är det så att det först finns ett antal konkurrerande lösningar, att det finns någonting som är grönare? Är det så att man sedan stiftar en lag, att man sedan fasar ut, att det därefter utvecklas? Det vi tänker är som ett potentiellt nästa steg, det är att ta de här 26 olika utsläppen som Axel var inne på. Och så tar man dem var och en och försöker att bena ut i detalj. Vad är det som har hänt här? När fanns det ett substitut redo? När fick det substitutet fullt genomslag? Varför fick det fullt genomslag? Hur påverkade de enskilda företagen? Så det där är väl en grej vi funderar vidare. Och det är jättebra att få det också förstärkt här. Att det där kan vara intressant att göra. Med detta, tack till Maria. Tack för att du tog dig tid här och ger den här inputen till oss. Det är mycket värdefullt. Får tacka mina samförfattare och Johanna också för ett trevligt samtal.